Sådär, då är inspelningen igång, Ricardo. Yes. Då är det igång. Så då ska jag först fråga dig om du är bekant med våra tilltalare. I så fall, på vilket sätt? Bekant är jag med två av dem. Ardian och Dennis. Jag umgås med Dennis. Ardian känner jag. Jag har känt honom länge. Ja, det är de två jag är bekant med. Mm. Och Deborah och Hassan? Nej, aldrig sett dem förrän det här sammanhanget. Mm. Åklagaren har ett allmänt påstående om att du tillsammans med Ardian har organiserat narkotikahandel. Det här är första stycket i det här åtalet. Ja. Detta. Vill du kommentera det? Det är felaktigt. Mm. Och så finns det påstående då i några punkter här, då, A till G. Att du ska ha förvärvat och så vidare narkotika. Vill du kommentera någon av de punkterna? Inte mer än vad jag sagt tidigare. Det är felaktigt och jag förnekar det. Mm. Det finns en telefon som har ett användarnamn Answer Heat. Mm. Och klagar jag gällande att det är du som står bakom det. Vill du kommentera det? Jag har lånat den här telefonen. Jag har lånat en annan telefon. Sen huruvida den heter Answer Heat eller någonting annat, det vet jag ingenting om. Men det är den som man har hittat hemma hos mig. Och jag har lånat den för att skicka fotografier på brev som åklagaren gör gällande är skrivna av min bror, vilket jag dementerar. Men just de här breven har jag skickat. Och jag har i samband med det kanske skickat ett par sms rörande det som är kring brevet. Men absolut inte gjort några narkotikaaffärer. Mm. Sedan så har åklagaren gjort gällande, eller yrkar ju förverkande av kontanter. Mm. Är det någonting som du vill kommentera? Det jag skulle vilja säga är att åklagaren, det kanske framgår av pappren och sådär, men det är ju inte 100 000 man har hittat liksom, utan det är 100 000 i kontanter. Men jag vill betona att det är liksom samlade pengar. 30 000 av dem var mynt, i större delen mynt och 20 lappar och 50 lappar. Och till min förvåning så var det tydligen 30 000. Jag kan fortfarande inte förstå att det var så mycket. Men det är pengar som jag sparat kanske under 6 års tid. Så att ja. Och sen är det 4 500 euro som vi har fått bland annat av släktingar när grabben föddes. Och som vi på grund av corona inte haft. Vi har inte haft möjlighet att öppna ett konto till han. Så då har de legat hemma tills. Vi har haft möjlighet att gå förbi. Vi har åkt förbi banken, jag och Alessandra. Men jag är ledig på söndagar och måndagar. Måndagar har vi åkt förbi. Det har varit kö i Swedbank. Vi har till och med varit i kontakt med Nordea. Vi har vårt bolån för att kunna se om man kan öppna där på distans. Swedbank var omöjligt. Så att det är därför de har legat där hemma. Under nästan 2 års tid. Mm. Någonting mer du vill säga innan åklagarna ställer frågor? Nej. Ska du ha klagarna? Ja, tack. Då kan vi väl börja där. Du berättar själv lite grann då om de här breven som du har fotat och skickat. Ja. Har du fotat dem hemma hos dig? Vad jag kan minnas, ja. Ja, så att det som jag har sagt här om att det är ditt köksbord och det här glasbordet, så det håller du med om? Glasbordet håller jag med. Köksbordet osäker. Det är bevisligen ett vitt underlag, men jag kan faktiskt inte minnas. Mm, ja, men du kanske minns det där brevet och att har du haft dem någon annanstans och fotat och skickat? Eller? Jag minns inte. Nej. Var finns de här breven nu? Vi hittar ju bara ett. Yes, de har jag spolat ner samtliga i toaletten. Okej, okay. Ja. Varför det? Därför att jag fick de instruktionerna. Gör av med brevet efter att du har vidarebefordrat till. Okay. Och du sa att det här inte rörde din bror, det är Namo vi pratar om då. Det är du som pratar om Namo och jag säger att inte rör. Men det är den brodern du menar att det inte handlar om? Jag menar att det inte handlar om någon broder. Okej. Okay. Mm. Och vad är anledningen till att du ska ta de här breven på det här sättet vidare till andra då? Det är personer som har befunnit sig utomlands. Så att det är ingen person jag har kunnat gå och träffa. Jag har fått veta att det är det här sättet man vill ha, ta del av de här breven. Men min fråga är, varför är du liksom mellanhand? Jag var väl tydligen den lämpligaste personen av olika skäl. Jag var väl närmast att tillgå och så vidare. Mm. Och personen som har skrivit breven, varför har inte den personen skickat dem då? Det vet jag faktiskt inte. Okay. Nej. Mm.
Och då tolkar jag det som att du har haft den här telefonen då vid de här tillfällena som brev har skickats eller det har skrivits om de breven så att säga som skickade. Och det är alltså 16 april, 1, 16, 17 och 23 maj och 5 juni. Är det de datumen som man har skickat brev? Ja, det är de som jag har gått igenom okay. Här och visat. Jag kan inte tala för om någon annan har skickat brev eller inte, men jag har skickat brev. Och sen kan jag inte heller säga med säkerhet att ingen annan har skrivit rörande det ämnet. Det kan man ju se i de här chattarna som man läser att det verkar finnas ett intresse kring den här personen från olika håll. Ja. Så jag vet ju inte. Ja, men precis. För det är ju min uppfattning också. Att det här återkommer ju liksom inte riktigt bara när det skickas ett foto. Ja. Och du säger att du har skrivit meddelanden ibland. Ja. Men sen tänker du att det är också någon annan som har gjort det. Jag vill understryka att jag kan inte säga vad som har skrivits på det, alltså vem som har skrivit vad, är du med? Det har ju skrivits massa jag gånger om... Jag tänker så här att du har ju haft tillgång till det här materialet nu. Jag utgår från att du har alltså gått igenom det. Mm. Kan du säga vad du har skrivit och vad någon annan har skrivit? Nej. Varför inte? Därför att jag har ibland fått telefonen vid exempelvis när jag varit på jobbet kanske och varit tvungen att framföra någonting, så jag vet faktiskt inte. Du har ju läst meddelandena. Känner du inte igen vad du har skrivit och vad någon annan har skrivit? Nej, faktiskt inte. Okay. Allt jag kan säga är att jag inte har skrivit någonting rörande narkotikaaffärer. Nej, okej. Okay. Ja. Men de här fotorna, breven som är fotade och skickade, det handlar ju om... Ja, jag påstår ju att det är en Amos rättegång och den här golaren där och den här händelsen kring Nico. Sådana är ju skickade 16 april, 16 maj och 5 juni. De andra, 1 maj, 17 maj, 23 maj, det handlar mer om pengar och affärer. Okej. Okay. Är det någonting som gör i det att du säger att de har inte jag stått bakom eller de har jag säkert skickat? Eller kan du säga någonting? Nej, faktiskt inte. Jag har inte ens läst breven, innehållen alltså. Varför inte det? Ärligt talat, jag har knappt haft tid. Jag har varit upptagen med jobb och familj och så vidare. Så okay. Det här har varit någonting liksom som... Mm. Det ska vidarebefordras. Jag ska inte ta... Det är ingenting jag ska ta tag i. Eller, är du med? Men så du jag ska vidarebefordra... Ja, jag förstår. Ja. Du har inte sett där att det står namn och överkryssat. Att det är under snedsträck N. Ja, min bror K. Ja, alltså det är ju oundvikligt. Du ser ju vissa grejer i breven, absolut. Men jag har inte läst det liksom... Nej. Precis vad det behandlar. Du säger att det handlar om affärer och pengar i något brev. Så det har inte jag noterat. Mm. Och då kan det inte heller vara du som har skrivit sms där man har diskuterat sån, eller meddelanden i Anom-chatten här som har handlat om de här breven och innehållet i dem. Ja, nej, sånt som jag inte vet. Som sagt, jag har ju ögnat igenom så jag vet vissa grejer. Ja, men vad vet du generellt om innehållet i breven? Som du kan ha liksom skrivit om i chatt. Jag vet exempelvis att man har letat efter en viss curry och så vidare. Och så man, ja, exakt. Att jag ska försöka få tag i en viss curry. Mm. Det är en sak som jag känner till exempel. Mm. Och varför skulle du få tag i curry då? Det är inga detaljer jag vill gå in i. För att det egentligen så berör inte ens mig. Det är indirekt, jag ska hjälpa en person. Vilket framgår i chattarna liksom. Så det berör egentligen inte mig. Mm. Därför så vill jag inte prata om det. Nej, du får välja själv. Mm. Men om du berättar då... jag förstår också att du naturligtvis inte vill säga då vem som har den här telefonen ansvarig som du får låna den ifrån. Eller vill du det? Nej, det är korrekt uppfattat. Mm. Och kan du ändå berätta om hur det går till då? Du sa ibland får du den vid jobbet. Och liksom bara hur, när du behöver skicka någonting, hur kommer du i kontakt med den där personen? Hur gör ni upp och hur länge har du telefonen? Är personen med dig när du gör det du ska? Det har hänt att han har varit med, det har hänt att han har lämnat telefonen för att han har haft bråttom. Så det har varit olika. Okej, okay, så han har lämnat telefonen hos dig? Det har hänt. Hur länge då? Ja, aldrig över dagen i alla fall. Någon timme eller sådär. Okej. Okay. Ja, ett par timmar, tre timmar. Mm. Och hade du då koden? Jag har haft koden till den, ja. Okej. Okay. Mm.
Och hur känner du den här personen? Det är en person som jag har känt i många år. Mm. Ja. Och håller den personen på med narkotika? Inte vad jag vet. Nej. Jag tänker det är lite vanskligt att lämna ut en telefon, den här telefonen med det här innehållet, med kod, till någon annan. Ja, han har väl litat på mig, antar jag. Ja. Ja. Okej. Okay. Och precis. Den fanns ju hos dig den 7 juni här på morgonen. Mm. Så då har du ju haft den över natten i alla fall. Ja. Mm. När fick du den? Jag minns inte. Det var kväll. Kvällstid. Mm. Vilken kväll? Två nätter tror jag innan. Två nätter innan jag greps. Så då vill du justera din uppgift om hur länge du kunde ha den här telefonen då? Vill jag det? Jag vill inte det. Du sa ju tidigare att det var bara ett par, tre timmar på sin höjd som du hade den. Jag sa förutom den här gången. Det kanske... Jaha, nej det hörde inte jag, förlåt. Nej, men två nätter innan. Och vad menar du då? Fredag kväll eller? Jag minns uppriktigt sagt inte. Jag minns inte ens det, när jag fick den frågan i samband med anhållandet. Så jag minns inte. Antingen fredags, på fredagen eller på lördagen. Precis. Ja, det jag tror att du har sagt tidigare, det är lördagen eller söndagen. Okej. Okay. Men det är någonstans där som du får den. Någonstans. Så på söndagkvällen då har du den helt. Det går jätteenkelt att kolla. Ni ser när det här brevet är skickat. Mm. Ja, så det är bara att kolla liksom. Det sista brevet som är skickat, det har du skickat från den här telefonen. Ja, det har jag skickat. Mm. Och då hade du precis fått den, är det så du menar? Ja, precis. Mm. Precis. Ja, men det är ju vid 9:30 tiden på kvällen, den 5 juni. Som du skickar ett brev då till DateMath. Vet ingen annan. Jag skickade den till... Vem är personen som du skickade till då? Ingen aning. Ingen aning? Nej. Hur vet du att du ska skicka till den personen då? Därför jag vet det. Ja, men hur kan du veta det? Jag vet du vad? Jag vill inte uppge vem det är. Nej, du vet vem det är. Nej, ni har sagt till mig vem det är. Ni har själva sagt att ni identifierat den personen. Så att du behöver inte ställa mig den frågan. Nej, men jag frågar ju om du vet vem det är du skickar till. Eller om då det säger bara att jag inte vill kommentera den saken. Okay. Yes. Men åklagaren vet mycket väl vem den personen är. I alla fall vad ni själva har sagt. Och vem gav dig brevet som du skulle fota? Det vill jag inte heller uppge. När fick du brevet? Minns inte. Men i nära anslutning till att det skickades i alla fall. Mm. Har det alltid varit så att du har fått brevet i nära anslutning till att skicka det? Vad jag kan minnas, ja. Mm. Sen är det ju en what even som också får... meddelanden då, 16 april och 16 maj. Är det också du som har skickat dem? Nej, vad jag vet har jag bara skickat brev till en person. Mm. Jag tror 16 maj, var inte det här currybrevet? Jag ska titta. För det pratade ju själv om att du var delaktig i, va? Ja, jag har skickat ett brev, ett currybrev. Vad sa du? Jag har skickat ett brev som innehåller någonting med curry. Mm. Jag måste få fram dem här. Det har blivit lite blankt i rutorna. Våra datorer har begränsad kapacitet. Vart är åklagaren på väg? Jag är på väg och ska titta på brevet. Vad sa du? Vilken perma man ska ta fram. Mm, ja, men här kommer det då. Här kommer det. Jo, 16 maj här. Det är ju
dels ett brev här på engelska. Vilken sida är åklagaren på? Ja, jag är nu i min PowerPoint-presentation, men där står det ju att det är... sidan 173 i brukaranalysen. Och sen är det ju 17 maj ett som skickas till DateMass, som du trodde att du hade skickat till då. Och där står det någonting om några colombianska slipsar och sådär. Känner du igen det? Nej. Okej. Och den 16 maj, det brevet där som hade någonting med curry att göra, där fanns det ju också en ljudfil som skickas, som handlar om det där brevet. Okej. Okay. Har du också spelat in en röstfil och skickat? Nej. Det har du inte? Nej, inte vad jag kan minnas. Nej, men vem har gjort det då? Jag vet inte. Hur ska jag veta det? Nej, alltså, tänker du att det är den här kompisen som du lånar telefonen av, eller? Ja, med stor sannolikhet. Mm. Så det kan vara så att du har skickat det här brevet, men det är din kompis som pratar om brevet i röstfilen. Det är ganska osannolikt. Det är ganska osannolikt. Ja, kanske han som har skickat brevet och spelat in ljudmeddelandet. Ja, okej. Okay. Ja. Så den är två stycken som så att säga får uppdrag då från någon annan? Jag vet inte, jag har sagt det, jag vet inte. Han kanske, det är kanske någon som har kontaktat han med ett brev också. Mm. Du har aldrig pratat med honom om det här? Nej, faktiskt inte. Nej. Det är inte så att han har kommit och sagt det, men vet du vad? Jag har också skickat brev igår, här. Skickade du ditt brev idag? Mm. Så jag vet inte. Nej, men berättade du för honom varför du behövde låna den här telefonen? Ja, det gjorde jag. Mm. Mm. Och han sa ingenting då, eller? Nej, inte vad jag kan minnas. Nej. Inget anmärkningsvärt som jag lagt på minnet. Mm. För den 16 april, då så handlar det om att min bror K ska prata med Curry. Mm. Mm. Vet du vem den där bror K är, om det inte är du då? Nej. Okay. Och... precis, den 16 maj, då var det där med ljudfilen, då var ju, det handlade ju också om curry där. Och där var ju det här fotat på, vad jag säger, är ditt köksbord. Mm. Men du sa, så kan det vara. Men du vet inte om du kan säga. Jag säger bara att det är vitt bakom brevet, mer än så ser jag inte. Så att det kan vara precis vart som helst. Mm. Mm. Har du skickat någon sån här röstinspelning i den här? Inte vad jag kan minnas. Nej, kan det vara så? Om du tänker tillbaka när du har haft den där telefonen i handen. Jag tänker tillbaka och mitt svar är, jag kan inte minnas det. Nej. Mm. Sen så tittade man i den här telefonen och såg bilder på den här post-it-lappar. Ja. Vad är det för post-it-lappar? Det är bilder på, på pengar som tydligen någon är skyldig en... nära vän till mig. Och den personen i fråga är frihetsberövad och jag har blivit bedd om hjälp och kolla om helt enkelt om de personer som är skyldiga pengar kan komma förbi mig. Han litar på mig, att hans pengar, ja, de är säkra hos mig, så att det är så de post-it-lapparna har nått mig. Alltså det är inte du som har skrivit på dem? Nej, det där är inte jag som har skrivit. Och så har du fått dem. Och varför har du fotat dem? Med den här telefonen. Ja, jag har inte fotat. Det är inte du, det är din vän då? Det är min vän som har fotat dem där, ja. Aha, okej. Okay. Och sen har du fått bara post-it-lapparna? Nej, riktigt så är det inte. Jag har fått de här post-it-lapparna. De är, för att helt enkelt ha koll på hans pengar. Och jag har väl inte haft någon talan i det, utan jag har blivit bedd om det. Och sen var min vän förbi en gång. Han som jag har fått låna den här telefonen utav. Och han berättade att i förbifarten att han har fått pengar då som tillhör min vän. Min nära vän. Och jag frågade, men vem är det? Vad bra, för att jag har en lista. Så i så fall kan jag bocka av det.
Och så tog jag fram listan. Han sa vad det var för pengar det rörde sig om. Och så strök jag över aktuell summa. Och så sa han det att men låt mig ta bild på de här. För att han är ute. Jag jobbar. Jag, sanningen, det skulle ta en evighet för mig och hjälpa han med det här. Så sa han, jag är ute. Han jobbar inte och han kan ta tag i det där. Och, när var det då som du fick pengar och skulle bocka av här? När det var? Mm. Alltså som jag fick själva lapparna? Ja, du kan berätta om det också. Vad var din fråga? När som din vän var förbi med pengar och skulle lämna pengar som hörde till din nära vän. Och du skulle bocka av. Det var i samband med att fotografiet togs. Jag fick inga pengar, ska tilläggas. Jag fick inga pengar. Han sa i förbifart att han hade fått pengar. Okej. Okay. Ja. Som tillhörde min nära vän då. Mm. Ja. Men du har aldrig fått några pengar? Nej, jag har inte fått några pengar. Nej. Och när var det du fick lapparna då? Det minns jag inte. Kanske en månad, en och en halv månad innan att fotot togs. 2 månader kanske. Innan fotot togs? Ja, innan fotot togs. Okej. Så sen kom personen och tog foto igen? Eller efter att du hade fått dem? Jag förstår inte. Nej, jag märker det. Jag har fått de här lapparna. Mm. Okej. Jag har fått information om dem. Lyssna. Det finns pengar som tillhör din nära vän. Kan du hjälpa honom med det? Ja, absolut. Så jag har fått information. Ungefär på samma sätt som jag har fått information om de här breven. Och sen har det skrivits ner på lappar. En dag så kommer min vän förbi. Han som har haft den här telefonen. Och han nämner i förbifarten att han har fått pengar som tillhör min vän. Och då säger jag, men vet du vad, jag har en lista. Låt mig kolla vad det är så det inte blir liksom att någon har varit skyldig pengar betalat och sen fortfarande anses vara skyldig pengar. Är du med? Ja, så stryker jag av liksom den här grejen. Och han ser att det finns en lista, men vad bra, vet du vad, för det kommer hända säkert igen att någon vill lämna mig pengar hit och dit för att han är ute och snurrar. Så då tog han bild på dem där. Är du med? Jag behöll lapparna för att om någon skulle komma förbi på jobbet och ge mig pengar då som tillhör den här personen. Det var någon annan som hade skrivit på post-it-lapparna och sen var det han som fotade dem. Ja, han tog fotot på... Efter jag är hemma. Jag är hemma. Ja, okay? Men då är jag med. En person, är du med? Är du säker? Ja. Okay. Och varför har du stoppat undan de där lapparna i den här boken då? Ja, för att var ska jag ha dem? Framme för allmän beskådan. Så det är ju... Nej, man kan uppfatta det som att de har gömts. Ja, de har väl gömts mer eller mindre. Ja. Och varför? Ja, för att jag vet inte vad det rör för pengar egentligen. Vad jag har förstått så har han lånat ut pengar på ränta till olika människor. Ja, det kanske kan klassas som ocker, vad vet jag. Varför spolade du inte ner det där brevet som vi hittade hemma hos dig i toaletten? Därför att jag visste inte ifall det hade skickats. Det har jag berättat till polisen också tidigare i förhör. Att när min vän kommer förbi med den här telefonen, jag ska skicka iväg aktuellt brev, då var det som att det där brevet inte skickades. Det var som en sån här klocka bredvid. Du har säkert alla här sett när man skickar i olika appar. Då laddas det. Det skickas inte iväg. Och då sa jag, kan du vänta lite på laddar? Och batteriet höll på att ta slut. Det var någon enstaka procent. Han hade bråttom därifrån och sa, behåll telefonen. Jag uppfattade det som att han skulle ut och festa. Han var finklädd och så vidare. Han sa, behåll telefonen, det är lugnt. Minns du koden? Han upprepade koden till mig. Ja, jag la den på laddning och brevet la jag precis där polisen har hittat den. Som jag har fått reda på här i slutskedet av utredningen. Så att jag fick aldrig bekräftat att brevet var skickat. Därför så låg det kvar. Jag hade förmodligen spolats ner om jag hade sett att mottagare hade fått bilden. Okay. Du sa att den där killen, de kom aldrig med några pengar som var kopplat till de här post-it-lapparna. Vet du någonting annat om att folk ska komma och lämna pengar som vi har sett Shopool ska komma till Answer hit här och så ser man hur Shopool rör sig mot din adress här i krokarna där? Nej. Det är ingenting du vet något om? Nej, jag har aldrig fått någon pengar. Någon som under våren har varit och lämnat pengar hos dig? Nej, jag har aldrig fått några pengar. Ni ser ju på de här post-it-lapparna att det är en summa som är avstruken. Eller överstruken. Och det är den han sa till mig. That's it. Och jag fick aldrig se de pengarna fysiskt. Jag fick information om att han hade fått de pengarna. Så jag strök det. Mm. Vi har ju lyssnat på Dennis här idag tidigare. Ja. Kompisar.
Mm. Var det någonting i det han sa som du kände så att nej, det där stämmer ju inte, eller det där var ju väl konstigt då? Nej. Nej. När blev ni bekanta då? Vi blev bekanta precis som han sa. Ja, precis som jag har sagt. Vi hade en pastamaskin som gick sönder i samband med en kortslutning i saluhallen. Mm. Men när var det? Han hänvisade liksom över det till dig? Också. Jag minns inte datumet, men jag har ju sagt det till er, så ni har haft 8 månader på er att ta fram datum. Jag sitter häktad så jag kan inte kolla upp datum. Men i samband med att restaurangen öppnade... Jag kommer ihåg när det var? Nej, jag minns var det inte. Jag var i 2020 eller? I början på 2021. Nej. Början på 2020. Mm. Och du har jobbat där sen med den verksamheten. Och ni stängde när då? Vi överlät verksamheten, tror jag var i maj 21. Förra året. Mm. Och det var du och Patrik som drev den här tillsammans? Ja, jag hade, precis. Det var fler också som jobbade där. Mm. Mm. Och vad har du och Patrik för relation? Vi är vänner. Och om vi är inne på de här allmänna delarna då, så ditt boende har vi varit inne på, och du bor där med fru och barn. Ja. Mm. Ingen annan som har bott där? Nej. Och brukar du ha vänner hemma? Ja. Vi har hört om Dennis några gånger, eller fler? Mm. Självklart, men ingen i salen. Brukar Ardian vara hemma hos dig? Han har aldrig varit hemma hos mig, nej. Dennis berättade att han var och firade din födelsedag. Ja, det är mer än jag själv minns, faktiskt. Jag minns inte det, men... Okay. Säger han det så är det så. Och om du skulle beskriva liksom vad ni gör när du och Dennis är hemma hos dig, varför träffas ni där och vad händer då? Liksom? Vi har umgåtts, precis som han säger. Vi har spelat tv-spel, han har varit förbi när min dotter fyllde år på hennes kalas med presenter, han har varit förbi. Plockat upp mig för träning ganska ofta. Mm. Släppt av mig hemma igen efter träningen. Och en gång när ni ska träffas för att umgås hemma hos dig, hur länge brukar han vara hos dig då? Någon timme. Kanske mer i samband med min dotters kalas och antagligen när jag fyllde år. Mm. Ja. Okej. Vet du varför han är där flera gånger? Den 17 är det väl? 17 april. Jag reagerade på det. Det var ingenting jag kände till. Jag sa det till min advokat, till Björn, att det är förmodligen i samband med att han har plockat upp mig och släppt av mig i samband med träning. Sen varför det blir 3 gånger, det är väldigt konstigt. Men jag vet inte, hur ser det där liksom tidsintervallet ut? Mm, men du kommer inte ihåg något speciellt då, någon sån gång när ni har återupprepats under dagen sätts? Är det riktigt? Mm. Ursäkta? Är det riktigt att du kommer liksom inte ihåg vad det ska handla om, utan det är sånt som du bara funderar på vad som kan vara? Absolut, jag kommer inte, men det finns säkert en naturlig förklaring till det. Mm. Mm. Och kan du säga vad ni gjorde de andra dagarna som jag har nämnt här, 25 april, 26 april, 3 maj? Absolut inte. Nej. Alltså jag minns inte ens att vi har setts de dagarna. Och om vi skulle ha setts så vet jag inte vad det är för dag det gäller eller vad vi skulle ha gjort. Så nej, faktiskt inte. Den 17 april, det var ju ändå en lite annorlunda dag som jag uppfattade utifrån vad vi har kunnat se här och som vi har gått igenom. Det var väl den här dagen när Dennis hör av sig från Örebro och ska komma och äta hos er. Okej. Okay. Känner du igen det? Det ringer inga klockor. Nej. Nej. Vi har haft mer eller mindre daglig kontakt. Så man, jag minns att han skulle på ett läkarbesök i Örebro. Det minns att han har gjort, men alltså att han har skickat att han har varit där och så vidare. Det är ingenting jag minns. Okej. Okay. Dennis, är det någon som din kompis som du lånar telefonen av känner? Ursäkta?
Den här kompisen som du har lånat anomtelefonen av, ja. Känner han också Dennis? Inte vad jag vet. Nej. Jag tror inte det. Har du pratat med honom om Dennis? Nej. Vet du hur det kan komma sig att Anser hit då, som har den där telefonen, kan berätta om Dennis gripande och vad som hände den 19 maj på samma sätt som du gör i det här förhöret? Ja, han har väl fått reda på det på samma sätt så som jag har fått reda på det. Via Patrik? Via Patrik? Mm. Nej. Vem fick du reda på det från? Jag fick reda på det av Patrik. Ja, ja. Precis. Aha. Och hur tänker du att Anser hit skulle ha fått reda på det då? Du sa samma sätt. Ja, alltså, från, nej, han har skrivit kollega, så från någon kollega antar jag. Mm. Och jag fick reda på det från en kollega. Mm. Ja. Känner Patrik den här killen som du lånar telefonerna? Nej. Jag kanske missade det, men jag tyckte inte du sa någonting nu om att några kontanter där hemma skulle ha kunnat röra sig om lön som du hade tagit ut. Jag får mig att du har berättat om det i förhör. Nej, jag sa inte att det handlade om lön. Jag sa att det kan vara pengar från restaurangen. För att vi hade inga bankningsmöjligheter när vi startade upp restaurangen. Det handlade om så lite kontanter så att vi hade inte upprättat något. Vi hade ingen kontanthantering gentemot vår bank eller något annat. Så att, alltså det handlade om ett par, 3 000 i månaden max. Mm. Så att, ja, liksom samlades. Och sen ville vi inte att det skulle ligga. Det är liksom en saluhall. Så att ibland hade vi sig öppet till 20. Så att har man pengar liggande så där, då kan man bara liksom smita förbi kassalinjen och ta pengarna. Så det har hänt att jag tagit hem pengar. Så du menar att du har inte sagt att det är lön som du har tagit ut kontant? Nej, inte lön. Och jag har sagt det, då har jag uttryckt mig fel. Ja, det har antecknat så då med rättens tillstånd. Så ja, vill men jag vi det. Kan säga att det är lön. Alltså det, jag har tagit hem pengar från restaurangen. Nej, men det är ju, då kan vi vara överens om att du har sagt då. Eller att polisen i alla fall har antecknat att du har sagt att det är lön som man har tagit ut kontant. Ja, det kan vi konstatera. Ja, men så var det inte. Eller var det så? Nej, så jag har tagit hem pengar från restaurangen. Men alltså, jag har ju fått... det är så där, men jag har inte tagit ut det. Jag har inte deklarerat att det här är en lön. Är du med? Nej, men var tanken att du skulle behålla de där pengarna? Tanken var att vi skulle deklarera. För som sagt, vi har ju inte haft några bankningsmöjligheter. Så det är pengar som har legat där. Vi har varit lite försumliga. Hur redovisades det här då? Det vet jag inte. Vi har inte gjort något bokslut och sådär. Vi hade inte gjort det vid det tillfället, så jag vet inte exakt hur det redovisades. Men gjorde du några anteckningar om vilka pengar som förvarades hemma hos dig och när de kom dit? Och... allt finns i kassasystemet. Det är liksom automatiserat. Det är iSettle, så att det står exakt hur mycket pengar som har kommit in. Och det skickas ju in till revisorn. Men det har inte kommit in på något konto, för vi har ju ingen kontanthantering. Förstår du? Nej, du bankade inte några pengar. Vi bankade inga pengar. Vi hade ingen möjlighet till det. Mm. Okej. Okay. Har du någonting? Nej, och det är inte så att du har liksom suttit med de här chattarna och kunnat markera vad du har gjort och inte. Du kan inte säga helt enkelt. Nej. Och du tror att det bara är en person som du har skrivit till. Och det är den här DateMass. Det är min uppfattning att jag har skrivit till en person. DateMass. En person som... ja, så att den andra då som förekommer... ja, nej, jag vet inte. Ska tilläggas. Nu när du tog upp ett namn och sa what even. Ja. Och vart jag osäker. Jag trodde den första du nämnde var den andra. Ska precis, tillägga. Jag vet inte vem av... det är what even som... jag vet inte, det är en av dem jag haft kontakt med. Och där har vi pratat om en Andersson i Uppsala. Ja, precis. Är det den personen som är what even? Jag vill inte nämna något namn, jag har inte sagt att det är någon Andersson. Det får ni stå för. Jag har haft kontakt med en användare, så vitt jag har förstått. Jag kan inte hantera den här telefonen så bra, utan jag har fått veta att du ska skriva till den här personen. Mm. Ja. Men Tommy Andersson i Uppsala, hur känner du honom då? Jag har känt honom från det att jag var liten. Sen ska tilläggas, jag har inte sett Tommy på kanske närmare 10 år.
har inte ens sett honom. Mm. Så att, men den person som jag känner från barnsben. Har du hört om han har hamnat i något problem med rättvisan senaste tid? Nej, som sagt, jag har inte sett honom på 10 år. Så jag är inte så pass, alltså, jag är inte uppdaterad med hur hans liv ser ut. Jag vet bara att han bor utomlands. Och ja, han har väl hamnat i klammeri med rättvisan. Mm. Tidigare, under tiden som jag kände honom. Finns det någon koppling till narkotika? Det vågar jag inte säga. Men du har inte haft någon kontakt med honom då, menar du? Senaste åren? Nej. Okej. I övrigt, när du har gått igenom det här materialet och lyssnat på vad jag och min kollega har sagt här om att det här handlar om narkotika och hur vi har sett på de här olika användarnas roller och vad som har hänt. Är det någonting du tycker liksom verkar felaktigt uppfattat från vårt håll i det? Ja, mycket felaktigt uppfattat. Ja, vadå? Ja, ni säger att det är jag som har skrivit massa... Ja, nej, men om vi bortser från det. Då har jag har ingen uppfattning om något. Nej, men nej. Jag tänker så här, när du går igenom det här, tycker du att det handlar om narkotika och... Ja, det ser så ut. Ja. Och de här rollerna då, som Answer, Hit och Shopul som är ledande och Throne End och Plantsmall som stash-personer. Tycker du att det verkar stämma? Det har jag ingen uppfattning om. Jag vet inte hur sånt här funkar, så jag vet inte. Okay. Men ja, genomgående så ser man ut att diskutera narkotika. Det är ju liksom... Och du har inte gjort någonting sånt på den här telefonen? Nej. Nej, tack. Kort Sandin. Ja, tack. Några kompletterande frågor bara. Yes. Jag är lite obevandrad i Västerås, ska jag bli lite erkänna. Mm. Så att, jag har inte fullt koll på till exempel var Stålverksgatan ligger någonstans ens en gång. Nej. Men kan du beskriva området där Stålverksgatan ingår? Så att säga? Man kan ju se på de här kartorna som har redovisats i förundersökningen att det ser ut att vara, så mycket förstår jag, radhusområde, friliggande villor. Ja. Är det några enstaka eller är det en stor plats för bostäder? Så att säga? Ja, det är en ganska stor plats, absolut. Ja. Kan du göra någon uppskattning? Liksom? Vad kallas området för där du bor? Så att säga? Bäckby. Ja. I den delen av Bäckby, har du någon som helst uppfattning om hur mycket folk som bor där? Hur många bostäder finns det liksom? Nej, ja, jag vet faktiskt inte. Men det är mycket. Det är ju kedjehus, radhus. Hela Bäckby, det är väl en av de större stadsdelarna, skulle jag tro, i Västerås. Okay. Det är min uppfattning. Man kan ju skapa sig en bild av att titta på de där kartorna i och för sig. I det området där du bor, ja. Har du vänner och bekanta som bor där också? Ja, väldigt många. Och är det granndörren eller är det liksom på avstånd i det eller både och? Allt ifrån granndörr till lite längre bort. Jag kan säga att bara på det området där man har de här enplansvillorna så har jag ganska många bekanta. Jag känner åklagaren till. Jag har fått brev från 4 olika personer under min tid som har varit häktad som är just i mitt närområde. Okej. Så kan man dra en slutsats då att bor man i det området så kommer alla så att säga koppla upp mot liknande master i samband med samtal och så vidare. Ja. Umgås du med några av de här personerna eller är det bara bekanta? Nej, jag umgås med vissa av dem. Andra som exempelvis de som sådana som inte har, jag finns ju folk som inte har skrivit brev till mig, som jag inte har kontakt med, men som jag vet bor i det området. Okay. Som ja, har varit föremål för misstankar, varit häktade på senare tid och sånt. Som Västerås åklagare med all sannolikhet känner till. Den här personen som du vid tillfällen får låna telefonen av för att kunna skicka de här bilderna så att säga framförallt. Mm. Är det en person som bor i Västerås till att börja med eller till och med i det område där du bor? Det vill jag inte kommentera. Okej. Då tänkte jag bara gå över lite grann närmare till, så att jag inte glömmer bort det. Åklagaren har ju framställt så kallat utvidgat förverkande kring de här kontanterna som har hittats hemma hos dig. Eller hemma hos er i familjen så att säga. Och det är i beslaget som anges då punkterna 7, 12 och 14. Mm. Tittar man på beslagspunkt nummer 7 så var det 4240 djur. Och det har du redan beskrivit. Vad det är samband, är det barnens
din sons pengar, så att säga, eller hur? Alltså, delvis. Det är tänkt att allt ska sättas in till han. Vissa är direkta alltså, gåvor till han i samband med födsel. Ja. Vilket är ja, tradition ja. Där vi är från. Och sen är det även från semester, kanske någon gång när det har blivit över. Ja. Så har det stoppats in där. Och bara så att vi förstår det. Hur gammal är din son? Han är 2. 2 år. Sen var det punkten 12. Och det ska vara 20 650 kronor i huvudsakligen 500 kronor sedlar, en 100 kronor sedel och en 50 kronor sedel. Är det pengar som kommer från restaurangen? Ja, det är pengar som kommer därifrån. Och slutligen punkten 14. Vet jag inte om åklagaren menar så, men att man skulle betala narkotika med 1 kronor och 5 kronor och så vidare. Men det är blandad valör, 200 kronor sedlar, 265, 50 kronor sedlar, med mera. Och sen ner på kronor. Vad är det för någonting? Det är pengar som vi har haft för vana att vi köper de där vävgrejerna, vad man ska kalla det för. De här behållarna för säkert 10 år sedan. Alessandra flyttade till sin första bostad. Och då hade vi en kiosk. Min familj hade en kiosk i stan. Och alla, vi sparade mynten. För det gick åt, det tog jämnt slut på mynt i kiosken. Vi hade, det var en väldigt lukrativ kiosk. Så det var mycket åtgång på mynt och sånt. Så vi hade för vana, vi har sparat. Och vi märkte att det blev liksom, när man faktiskt inte, när man valde att lägga undan 50 lappar, 20 lappar och mynt, så blev det liksom ja, en hel del till slut. Så vi sparade, det ska tilläggas 200, det är ju 2 stycken 200 kronors sedlar. Det där blir jag jätteförvånad över att ligga 200 kronors sedlar där. Och det syns ju inte heller på beslaget. Så det där tror jag inte ens har legat där i. Utan det måste vara de har väl bunt fotografierna. Jag vet att jag inte har lagt, eller ingen har någonsin lagt 200 kronors sedlar. Så att det har hamnat 2 stycken där i, tycker jag är jättekonstigt. Det är sådana för att de har lagt någon annanstans, menar du, och sen ja, buntats ihop i samband med husransaken. Det var bara varit 50 lappar, 20 lappar och sen mynt. Ja. Ja. Och sen varför det inte, det är ju samma där. Alltså, vi har åkt flera gånger. Vi har stängt på söndagar, måndagar. Vi har åkt till Swedbank för att se, nu ska vi öppna konto till grabben. För min dotter som är 6 år, hon har ett konto. Och morsan för över varje månad 300 spänn. Vi har sparat halva hennes barnbidrag också. Så hon har frågat varje gång, du, vad händer? För hon vill föra över. Och hon är jätteenvis. Hon vill föra över till hans konto. Han ska ha ett eget konto. Och vi har åkt förbi. Och det går inte. Man måste vara där närvarande. Vi ringde dem och sa, kan ena vårdnadshavaren vara där för att fixa det? Nej, båda måste vara där och signera. Och vi åkte dit. Det har varit kö. Alltså kö till hela vägen till spåren liksom, på Swedbank. Så att det har inte blivit av. Och ja, det är därför de har legat där. Right. Nog om dagen. Yes. Hoppar över till det som åklagaren också är inne på. Det du har använt den till, har du beskrivit, är att du har så att säga skickat bilder på de här breven helt enkelt. Jag har skickat bild på brev, ja, exakt. Ja. Och sen säger du också att du kan i och för sig vid sidan av det ha skickat några enstaka meddelanden så att säga. Jo, det är inte så att jag har skickat ett brev och gett ifrån, utan jag har säkert följt upp det med något meddelande liksom. Okej. Okay. Och du säger säkert, det låter som ett visst mått av osäkerhet ändå i det liksom. Alltså jag har ju skickat, ja, i samband med att jag skickat breven, men ja, jag kan inte sätta någon brytpunkt vid liksom vart det går. Nej. Allt jag kan säga är att jag har inte skrivit någonting om narkotika. Jag har inte känt till någonting om narkotika. Nej. Ja. Och sen är det svårt för att säga ett antal meddelanden som du faktiskt har, trots genomgång, kunnat identifiera som medlemmar som du har skickat. Absolut. Jag tycker jag inte är några konstigheter i det. Jag hängde inte riktigt med. Sen berättade du också att åklagaren frågade hur det kom så att det fanns ett brev kvar. Man hittade ju det bakom iPaden där på hyllan så att säga. Och jag förstod det som så att du hade skickat iväg det brevet, men den stod och laddade som om den inte hade gått iväg. Exakt. Du kände en osäkerhet inför det i alla fall. Ja. Och det, är det en anledning till att telefonen överhuvudtaget blir kvar hos dig? Ja, det är den enda anledningen till varför den ligger kvar där. För att alltså det kom inte iväg. Det blev en sån här laddgrej. Jag visade honom. Och jag sa, kan du vänta? Vi sätter den på laddning. Han hade bråttom. De skulle iväg på någon fest
om jag minns rätt. Så att jag började telefonen, han upprepade koden till mig. Och vid ett tillfälle, efter att han varit på laddning, då tänkte jag, nu har jag liksom den så det är ingen stress. Innan jag skulle lägga mig skulle jag kolla om någon hade svarat och om brevet hade kommit iväg. Jag kom inte in i telefonen. Så jag tänkte, jag har ju loggat in i den här förut. Jag vet vad koden är och så tänkte jag, shit, han kanske har bytt kod. Och jag vet, för han har sagt det, skriv inte fel, för då blev den liksom raderad. Hela enheten blir raderad och jag vet att sådana här kostar mycket pengar. Jag tänkte, skitsamma. När han kommer tillbaka för att hämta telefonen, då ber han öppna upp den istället, kan jag kolla. Så att jag har inte kommit in i telefonen under de här två dygnen som den har legat hos mig. Och det stod i det här Anom-materialet att man ska kunna se batteristatus och sådär på de här telefonerna. Att det skickas via MDM-datapaket som det heter. Och jag uttryckligen begärt det från polisen bara för att då hade det synts. Ja, men den här telefonen har inte, den hade si och så mycket batteri och så vidare. Att det är därför den sattes på laddning. Men man har av någon anledning inte lyckats skaka fram det materialet till mig. Och ja. För du menar att hade man kunnat få fram den informationen så skulle man kunna kontrollera din uppgift och se att det stämmer att hur batterinivån har varit och att den inte har kunnat användas under den tid som den läget där. Ja. Och så tycker jag även ska understrykas eller påpekas att den här telefonen har ju fått meddelanden under de här två dagarna men det har inte besvarats och det är för att ingen har loggat in på den här telefonen. Den har legat hos mig, det är bara jag som har haft tillgång till den under de här sista två dagarna. Och jag kom inte in i telefonen. Sen har vi också fått lyssna på, vi har själva spelat upp vissa av de ljudmeddelanden som finns via Anom i det här målet. Ja. Är det något av de ljudmeddelanden som du hör att du ligger bakom, att det är du som pratar i så att säga? Nej, det gör jag inte. Ja, men det ska tilläggas, alltså, man kan ju tycka att det finns likheter. Jag har lyssnat på meddelanden på radio och tycker det finns likheter mellan dem och mig. Mm. Alltså uppriktigt, jag tycker det här hade likheterna kunnat vara jag liksom, så jag vet inte. Och åklagaren rynkar på pannan och tycker att det är jätteskumt att jag inte minns att jag har skickat. Men det, man har, alltså, jag har en egen telefon. Är du med? Jag har en telefon, jag WhatsApp, jag skickar meddelanden, vi spelar in ljudmeddelanden. Så att det blir svårt att komma ihåg om jag gjort det på en sån här annan telefon vid något tillfälle. Mm. Som sagt, jag har inte haft något eget intresse i de förehavandena. Sånt gör att man reggar saker mindre. Mm. Liksom du går någon annans ärenden liksom. Den här telefonen har ju visat sig vara en speciell telefon. Anom-telefon. Har du haft kunskap om att det är en sån på det sättet krypterad telefon som ska vara så att säga säker att skicka meddelanden ifrån? Ja, det har jag haft. Det är just av den anledningen som jag använt mig av den här telefonen. Det är, som sagt, det man har sagt att det är så man vill ha de här breven. Mm. Det är så de ska skickas. Mm. Då så. Jag är nöjd med det tills vidare, tack. Mm. På ett bensgång. Tack, inga frågor. Mm. Nej, tack. Nej, tack. Nej, inget ytterligare. Då får jag avsluta.